Säga svärpodden nu mig, Ali Gorgi. Men du har varit i större du har varit så här mediehatstormar, alltså på tv har man sett dig vid någon åklagare, eller vid någon myndighet eller i eller och sånt. Ja, ja, jag har varit åtalad. Du har varit åtalad, alltså du har verkligen varit i, så här, i ja, stora stormar om man säger så. Ja, jag åtalades ju eh, då för upphovsrättsbrott. Just det. Eh, för att jag hade gjort en parodi på den gamla svenska krigssymbolen, En svensk tiger av Bertil Almqvist. Ja. Och vad som hände var att jag hade skrivit en bok om, om Sverige i allmänhet egentligen från typ början av 1900-talet fram till 2019 kanske. Mm. Ehm, och den handlade, och första delen handlar då om när Olof Palme träffar Arafat och hur liksom Sverige men också västvärlden i stort svänger från att stötta Israel till att vara på palestiniernas sida. Andra delen handlar om svensk kultur och psykologi och filosofi. Mm. Och tredje delen handlar om vad Sverige gjorde under andra världskriget. Just det. Sett från då en judisk persons perspektiv. Just det. Eftersom det handlar väldigt mycket om hur de behandlade judarna och huruvida Sverige var antisemitiskt då eller inte. Jag tror inte folk fattar att boken är från en judisk persons perspektiv. Nej, nej. Alltså Vänstern har ju satsat uh, alla sina bananer på att kalla mig nazist nu. I... Va? Ja, ja. Jag kallades Hur? Nazist... Nej, men jag kallades... Tre gånger igår kallade någon från vänstern mig nazist. Varför är du nazist? För? Därför att alla som inte tycker från som vänstermänniskor är nazist, fascist, rasist. Och det spelar liksom ingen roll om jag är jude eller inte. Det blir ju antisemitiskt om man säger det till någon som är jude, identifierar sig som jude och, mm. och liksom sådär. Men... Det spelar ingen roll, utan hade jag bara varit en vanlig svensson och sagt vissa saker så hade jag fått höra rasist, fascist, nazist. Just det För det är liksom deras go-to. Ja, Alla som inte tycker som de är det. Och det här är sätt för att tysta en människa på? Genom ja, att stämpla den och då blir du rädd och orolig. Bara, Nej jag lovar, jag är ingen rasist eller nazist. jag lovar, jag är... Bra ja, ja, så funkar det på de flesta. Jag blev ju skitförbannad när det hände mig de första gångerna. Men, men ja. nu har man ju vant sig och nu svarar jag ju bara lugnt. så. Jag, Nej, det är jag inte. Och du urholkar begreppet genom att använda det på det sättet. Det är ju typ mitt standardsvar numera. Helt sant. Men eh, jag har börjat tänka på Sveriges roll i andra världskriget och jag vill också påstå att någon gång strax efter andra världskriget så, så skapades det här svenska folkhemmet och socialisthimlen i Sverige som man pratar om. Och då tror jag, eller jag, jag kanske har helt fel, men jag tror att jag ser en koppling mellan Sveriges neutralitet, innanför situationstecken, under andra världskriget och framgången av svensk industri och det här att hushållen börjar få bättre ekonomi och grejer. Ja men det är ju självklart. Eller Sverige hur? blev ju inte ockuperat, Sverige mm. blev inte sönderbombat, Sverige behövde inte skicka ut några soldater i krig och betala för det. Utan Sverige kunde sälja varor till båda stridande parter och på så sätt så tjänade de väldigt mycket pengar på andra världskriget. Precis, ja. Sen så tror jag att välfärdsstaten började byggas egentligen från 1932, flera år innan andra världskriget. När Per Albin Hansson, då, som är kanske den första av fyra stora fäder, landsfäder inom socialdemokratin, om du tänker dig som ett Mount Rushmore fast svenskt, mm. så är det liksom Per Albin Hansson som är först. Liksom. Um, uh, Han började bygga det då 1932. 1933 kom Hitler till makten i Tyskland. Tyskland var Sveriges och är fortfarande Sveriges största handelspartner. Mm. Det hade ingenting med Hitler att göra. Det har alltid varit så och det är fortfarande så helt enkelt. Mm. 20% av vår utrikeshandel är till den tyska marknaden. Okay. Uh, så en, och Sverige exporterade ju väldigt mycket till det nya Hitler-Tyskland Alltså det här var i uppbyggnaden, Tyskland var ju urfattigt. Ja, de var ju sänderbombade också. Ja, ja, från första världskriget. Exakt. Eh, och depressionen. De Inflation. Var liksom, ja, ja. Och var så, så Hitler börjar bygga upp sitt tredje rike i Tyskland och Sverige exporterar alla varor som krävs för det. Så en stor del av de pengarna då, eh, kommer ju till Sverige och används för att börja bygga upp den svenska välfärdsstaten här. Och eh, På så sätt så kan man säga att det finns ett väldigt starkt samband mellan eh, Ja, neutral, ja. Sveriges neutralitet och Sveriges dåvarande förmögenhet. Precis, precis. Och nu klagar man ju på att, ah, att det kommer massa invandrare och att ah, hur, vad heter folkhemmet håller på att ut. Jag tror det kan, ha ett, att det kan vara en orsak, den här stora invandringen. Men jag tror det inte bara är invandringen utan det är också på grund av att det finns inget världskrig som Sverige säljer saker till båda sidorna på just nu. Inte än menar du? Ah, inte en nej. nej. Men uh, i en av mina stuppspecialer så rekommenderar jag ju det som recept att vi måste starta ett tredje världskrig som vi kan hålla oss utanför. Just det. Så att vi blir rika igen. Och kan ta tillbaka folkhemmet? Eh, precis. <laughs> det var ju så det uppstod. Men så, man, får inte, man får inte glömma att Sverige var ju, Alltså innan den stora invandringen började ah. eh, på 90-talet egentligen, så, så var ju Sverige är ett av världens mest homogena länder, både Precis. etniskt och kulturellt. Och det är lättare tror jag för människor att dela med sig till varandra på det sätt svenskarna har gjort i socialdemokratin. Om alla ser likadana ut, om alla heter Pettersson och Andersson. Ja. Även om de inte är släkt så är de väl kanske på något sätt släkt. Vem vet. Man, man känner någon kulturell gemenskap och ja. därför kanske enklare. och, och sådär. Ja, alltså det, i den mån socialism funkar så funkar det bättre i små homogena länder. Just det. Men varför tror du hela den här invandringsgrejen har uppstått? Då? Att man har tagit hit så himla många? Jag tror att det har väldigt mycket med andra världskriget att göra. Mm. Och med dåligt samvete för andra världskriget. För att innan och under andra världskriget så var det så att Sverige inte släppte in judiska flyktingar. Vilket innebär att de blev mördade, de flesta av dem. Och det där... det ligger nog undermedvetet i på något sätt den svenska folksjälen. Du får inte glömma att de två länder som tog in flest flyktingar under flyktingkrisen 2015 det var ju just Tyskland och Sverige. Mm. Wow. Så, jag menar Angela Merkel hade ju den här, vi har schaffen vi fixar det här liksom. Mm. Men det var ju också skillnad på, därför att de hade, alltså, svenskarna har ju verkligen inte lärt sig läxan det de skulle tagit in under andra världskriget var väl kanske kvinnor och barn framförallt. Mm. Mm. Och det var väl kanske vad man skulle tagit in från Syrien 2015. Just det. Men det var ju inte vad man tog in utan Nej. man tog in uh, unga, allt. unga män framförallt. Framför allt, och ja. en hel del uh, rätt dåliga sådana som jag misstänker att Erdogan släppte från sina fängelser eller bara skjutsade över gränsen till Europa för att slippa dem. Liksom. Aha. Ja det kan ju vara så. Jag vet inte riktigt. Vi, vi vet ju inte. Någon av oss egentligen. Men jag jag säger inte att... alla. Nej, men inte så men, men jag tror att kanske. det fanns en hel del icke önskvärda personer. Så som... Tror du verkligen Erdogan öppnade upp så här Fängelsen där flykting, vissa flyktingar var Vad bara vet ni vad, ut härifrån? Ja, det, och så tror är det tror jag. du det? Absolut. Gör man sådär? Jag vet att Kuba kanske har gjort så mot USA någon gång men jag vet inte om Erdogan. Det är ju ett jättesmart sätt att försvaga sina fiender på. Jättesmart, absolut. Mm. Men om man om han kan ut, så... utnyttja deras naivitet eller godhet. <laughs> vad du nu <laughs> vill, vill kalla det för. <laughs> men, jag men jag undrar men... om Erdogan är så sävig, liksom att han tänker så pass? På vissa sätt tror jag han är väldigt sävig. Han har ändå klarat sig kvar vid makten som i princip turkisk envåldshärskare nu i hur många år? Jättemånga. Mm. Snart är det val. Mm. Jag tror han vinner. <laughs> <laughs> det tror jag med. Faktiskt. Säger svärpodden med mig Ali Gorgi